I Grundfors längs Vindelälven cirka 3 mil från Sorsele där han bor med sin mamma, pappa och farmor så är det han som är chefen. Kom hit! Du ska komma hit! Vad är det då? Ja, här vet jag inte. Det har du en morotsbit på. Ja, då måste jag gå in. Ja, men skynda då. Så att vi ska gilla upp den här fällarna. Ja, det är väl talgoxen. Ja, och nu var råttan fram här. Och sen får man döda hon själv. Brukar du göra det? Ibland. Hur gör du då? Jag brukar ha en vattenhink och så brukar jag dra en kon. Ja, det är jag. Ja. Han har en lekkamrat i byn. I övrigt så är det de äldre som är Emanuels kompisar. Morfar var länge en trogen vän. Den här har ju morfar gjort. Och bänken också. Herman, det spelar ingen roll. Ja, det var roligt att du fick träffa dig. Ja. Tack ska du ha. Ha det så bra idag. Ja. Elektriker Emanuel Kuno.